Hej, jag heter Christer. Jag ska berätta lite om min resa. Det här kommer bli en serie av några program som jag kommer göra. Några sådana här filmklipp. Och man kan nog säga att med det här klippet så startade min resa. Och jag ska berätta om det här fickuret. Jag fick det av min pappa. Ja, jag var inte 10 år än. Jag vet inte vad jag kan ha varit. 6-7 år eller något sånt där. Och jag har alltid varit så här lite, vad ska jag säga, teknikintresserad. Och så att när jag började komma upp i tonåren då brukade jag tävla mot mig själv genom att plocka isär den här och sätta ihop den så fort som möjligt. Det är ganska så små bitar i en klocka med skruvar som 1 millimeter stora. Så jag spred ut allting här på bordet framför och sen brukar jag ta tid då. Jag brukar ta ungefär 1 minut och plocka ihop den för att få den att ticka igen. Men den här gången jag ska berätta om nu då hade jag plockat isär. Först hade jag faktiskt, det hör till saken också, att jag hade plockat sönder en rörradio, tror jag var. För jag håller på med lite elektronik och sådär, så att jag brukade ta komponenterna från och bygga gitarreffekter eller någonting annat liksom som jag ville ha. Så att jag höll på att slakta nu en rörradio. Och sen hade jag väl sökt i min låda i hurtsen efter någonting, någon tång eller någonting sånt där. Och sen hade jag sett klockan. Och sen hade jag liksom helt bytt fokus och plockade isär klockan då, mitt ibland allt det här skrotet som jag var på bordet. Och så hade allt skräp som hade ramlat ut på golvet också. Jag hade ju inte städat det, så att det var rätt så mycket smuts och skräp. När jag höll på att plocka sönder den här radion då. Ja, i alla fall. Jag plockade ihop, la ut allting på bordet, satte på klockan och sen började jag plocka ihop den. Sen helt plötsligt då, den sista skruven då. Var är den någonstans? Så att då började jag leta. Jag letade på golvet, jag letade på bordet. Det bordet jag satt på, det var brorsans och mitt arbetsbord, så att det var massa hål och vi hade borrat och man hade kommit utanför eller borrat igenom, så att arbetsskivan var inte liksom en slät fin skiva, utan det var dels var allt det här skräpet som jag hade hört på plocka isär den här radion, och dels var det en skiva som inte var så där, väldigt slät och fin. Det var svårt att hitta någonting där på bordet och jag kröp ner på golvet då och började leta på golvet, och jag letade på bordet och till sist så jag tror på Gud, och då tänkte jag jag ber, så får vi se hur det här funkar. Så jag satte mig så här och böjde mitt huvud neråt mot golvet och bad: Herre, hjälp mig att hitta skruven. Och sen när jag öppnar ögonen, så det första jag ser då när jag öppnar ögonen rakt ner på golvet, det är den där 1 millimeter stora skruven. Och där hade jag krypit runt först liksom och försökt hitta det här. Men det var det första mitt blick hamnade på, så var det den här skruven. Ja, jag plockade ihop klockan och sen var det inte så mycket mer med det.
par veckor senare så gjorde jag samma sak faktiskt. Jag skulle plocka isär klockan, skulle sätta dit den sista skruven och den saknades. Då började jag titta på golvet. Ja, men den kanske ligger där nere på golvet i alla fall, precis som förra gången. Nej. Och jag letade på bordet och det funkade ju sist. Så att, då satte jag mig bara så här och så bad jag Herre, hjälp mig med skruven. Och så öppnade jag ögonen. Och mina ögon ser då min sax som ligger på bordet. Och saxen är magnetisk och där sitter skruven fast på saxen. Så här dråpligt kan Gud svara på böner. Och det här var det som man kan säga startade min resa tillsammans med Jesus. Att lära känna honom och förstå vem han är. Jag skulle vilja inspirera dig. Jag hoppas du kan ta den här, det jag säger till dig och själv prova. För det här funkar. Absolut. Det här är inte det enda. Det kommer bli mer i de andra filmerna. Jag kommer ha mer att berätta. För det finns svar. Jesus svarar när man ber. Det är helt klart. Jag vill bara be lite kort. Herre, jag ber att du ska leda de som lyssnar på det här. Så att de kan få ta emot den här resan tillsammans med dig. Amen. Jag skulle vilja nämna när man kör hoj så är det ju inte de här breda vägarna, motorvägarna som man liksom söker efter direkt. I alla fall inte jag. Utan jag söker ju mera efter de här slingriga, smala vägarna. Och man kan säga det att tillsammans med Jesus så är det smala vägar. Det är inte de här breda, tråkiga vägarna. Utan det är smala, roliga vägar. Jag hoppas att du vill ta emot det här. Hej!